Det här är Cult Fiction. Ett tvåårigt sto efter Chocolatier och Clever Catch. Det här är Cult Fiction. Tvåårigt sto efter Chocolatier, Clever Catch. Clever Catch i sin tur efter End Over Hall. Clever Catch gick 12-1 och med i finalen på Mary Annabelle, största loppet för tvååriga ston i USA. Det här är första avkomman efter Clever Catch. Såldes på auktion i Lexington. Och dock i stammen har hittat Nance Catch. Och det är ju mamma till självaste Moneymaker. Hon har tränats upp i USA och ser fin ut. Hon har varit här i Sverige några veckor nu och ser fin ut. Och vi siktar på att starta med henne tidigt fram på vårkanten. Hon har så pass lätt för sig. Det här är Cult Fiction. Ett tvåårigt amerikanskt sto efter Chocolatier, Clever Catch. Clever Catch i sin tur efter End Over Hall. Clever Catch gick 12-1 och det här är hennes första avkomma. Bak i stammen finns Nance Catch som bland annat är mamma till Moneymaker. Hon såldes på auktion i Lexington förra året och planen har varit att ta henne till Sverige. Cult Fiction tränar jättefint, hon har jättelätt för sig och har tränat bra i USA. Hon har precis kommit hit till Sverige. Siktar på att starta tidigt med henne fram på vårkanten. En häst som vi kan rekommendera, hon har väldigt lätt för sig.